Är det på riktigt? Bra, Måns, har du brud? Men älskar ni varandra eller? Jag kommer åka från Stakta mot er. Då ska du ge Nelly rosen. Och då ska ni pussa. Jävlar. Trickshot baby. Jävlar. Fan vad nice. Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Jag är trött som fan. Det är helt sjukt. Klockan är 7 på morgonen. Vi kom hem. När somnade vi? 2:45 tror jag klockan var när jag kollade senast. Ja. Varför låtsas jag vara så jävla pigg när jag är helt slut? Varför skulle jag ha den här? Oh, jävlar, vad fly han ser ut. Popcorn boy. Oh, jäklar. Läget. Ja. Härligt. Ja. Är du taggad? Ja. Men kliv in då. Idag är det dags. För vad då? Musikvideo. Är du taggad? Ja. Ja, men verkar taggad då. Jag är trött. Ja, varför det? För att jag vaknade så tidigt. Nu kör vi! Vad gör vi här då? Fy fan, nu är det riggning. Riggnation. Ruggnation. Vilka jävla lampor då? Ni ska ha fått lite information om... Vi ska se vilka pratar om som jobbar kanske. Jaha, du jobbar inte. Nej, men då gör vi det. Vad letar du efter, Bastian? Bounty, heter de så? Bounties. Men vad finns inte där? Här är Snickers, Twix, Lion, Kinder, Mars. Ingen Bounty. Har ni Bounty? Eller vad heter? Ja, jag kör vidare och droppar bars. Det var helt sjukt! Alltså den där var så snygg! Mom! Jag kör hitare och droppar bar. Snickar shanties även mar. I Måns! Hulken! Jävla Hulken eller? Jävla! Jag kör vidare och droppar bars hemma själv. Nu spelar vi in min musikvideo. Vad heter låten? Ingen aning. Nej, jag vet, helt ärligt, när vi spelar in där, vi har inte ens ett namn på låten. Vad ska den heta? Tycker du godis, sträng, sockerkick, sockerbomb, hemmakväll? Hemmakväll kan den heta. Hemmakväll. Vi får se. Oh, lugn. Behöver du hjälp eller? Åh jävlar, det var en vagn där. All right, vi har 10 minuter kvar ungefär. Och nu måste jag gå och köpa sill. Det är det vi ska köpa, godis och sill. Åh jävlar, vad snyggt det var. Ursäkta, vet du vart sill finns? Nej, okej. Okay. Hucko, fil, ägg. Finns det en sill nu? Inte det typ så här sånt man äter på julafton? Jag hittar någon som kan hjälpa mig. Hej! Hej! Kan man äta sill nu? Jag kan äta hela året. Kan du visa mig vart sill finns? Nej, jag kan inte. Den här affären ser bra. Okej, okay, jag får hitta någon som jobbar. Man kan äta sill året om tydligen. Nice. Ursäkta, vet du vart sill brukar finnas? Sill? Ja, sill. Ingen aning. Ingen aning. Fuck. Oh. Ursäkta, vet du vart man kan äta sill? Vad sa du? Eller äta, vart man kan köpa sill? Ingen aning. Kan okay. Inte det här tyvärr. Fan, ingen vet vart sillen finns. Tack ändå. Hej! Vet du vart sill finns? Sill, ja det vet jag. Jävlar, hon har koll. Eller hon jobbar ju här för sig. Men. Fan vad grym det är. Lite olika här att välja på. Oh, jävlar, vad är den bästa sillen? Nej, men senapsill är väl ganska vanlig. Senapsill, det lät jätteäckligt eller? Ja, men den finns ju nästan på varje tillfälle. Ja, det gör det. Det är en senapsill eller typ makrisill skulle jag säga. Tack så mycket för hjälpen. Senapsill, nu kör vi. Och sillen är här! Har du köpt sill? Ja! Fan vad schysst. Jag frågade typ alla på ICA var fan man hittar sill. Måns, nu ska du äntligen äta sill. Nej, jag kommer inte äta sill. Jo, smaka lite då. Du måste få er lite C-vitamin. Men är det en sillpudding? Kan det inte vara riktiga sillar? Fy fan. Åh, fy... Ta ett slick. Nej, jag glömde! Ett slick? Men Måns, ett slick. Ett slick. Ge mig ett slick. Eller slick. Här. Kan du prova en gång? Det får jag försöka. Måns, annars skiter vi det här. Om inte du gör så jag inte gör det. Jag gör det efter dig. Nej, du gör det. Gör det bara så gör jag det också. Ja, du gör det första. Nej. Annars skiter jag det. Jag tror inte du vågar. Är du så feg? Jag kommer dö. Gillar du senap? Nej. Gillar du sill? Nej. Nej, jag vet inte jag skulle komma. Nu kör vi har ingen tid att förlora. Du ska ta upp, finns det kolaflaskor där? Kolaflaskor, var finns kolaflaskor? Där! Nej. Jo, det är fan här. Ja, men inte sådana jag menar. Men det är fortfarande kolaflaskor. Ja, men det är fel. Okej. Okay. Det är fortfarande kolaflaskor, pratar du nu? Här
Vad? Oh, riktigt stora då. Ja, de där är ju feta. De syns ju i bild i alla fall. Ja. Tjena. Jag kan ta en sån här pose bara. Fast. Nej, skitsamma. Vi ska leka nu. Kom nu, Måns. Nu leker vi. Det här kan bli fett. Nice, ta svängen. Hoppa upp, hoppa upp. 2, 1, go. Det var ju fet alltså. Var det? Ska du tejpa GoPro i burken då? Nu kommer ju då Zened och Godis hälsa över GoPro. Coolt. Då gör man så här, man tar lite tejp, sätter ner den där så rör den sig inte. Härligt. Ja. Ta lite lismält. Karameller. Karameller. Kolla ner i burken samtidigt. Och le. Där ja. Da, den där var, den där var bra. Fortsätt. Vad gör du för någonting? Vi har en ballongmaskin här. Hallå. Jävlar. Goliath, vi skulle göra det här på musikvideon. Jävlar, vilken smäll eller? Det kom lite konungar här, de vill ha lite dricka. Självklart, farsan bjuder. Vad säger man då, grabbar? Tack så mycket. Tack så mycket. Det är lugnt, grabbar. Kungar är ni alltså. Vad heter du på YouTube? Hallå, vi har shoppat en del. Har du skrivit upp hur mycket kilo vi är uppe i? Hur mycket? 13 kilo. 13 kilo! Nej! Jävlar! Vi har shoppat godis för 13 kilo. Måns, jag frågade så här, vem är det här till? Han bara, det här är till min brorsas tjej. Det här är till mamma. Det här är till mig. Han har inget är till mamma. Nej, men det var till din brorsas tjej. Ja. Varför det? Hon gillar killar. Raggar du på din brorsas bruder? Jag vill tugga mig. Är du nöjd? Har du ätit godis till lunch, frukost och middag? Får du ut det? Måns, tar du de två andra då, så drar vi. Varför kan inte lyfta alla? Oh my god! Ja, det är så. Gör du det också? Ja, men det är så här det är att hänga med Måns. Ja, vi hörs då, hörni. Vi glömmer. Det är bara du. Fan, det är bra då. God jul. Hej då. Eller god jul. Jag bara ringer om hon behöver hjälp. Va? Ha det bra! Ha det bra! Hej då! Hej då! Riktigt vaken igen. God morgon, god dag, god morgon Bastian! God morgon, god morgon! God morgon, riktigt vaken igen. Ja! vänta, Bengt kommer här. Lugn! Det stod Bengt ifrån. Här har vi Nelly. Här har vi inte. Hej Nelly. Hej Nelly. Hej Nelly. Det är en ny dag, det är nya möjligheter och nytt hemmakväll. Vi är i Örebro idag och vi kände oss inte riktigt klara när vi var i Jönköping. Vad gör du Måns? Det är inte ens tung. Han låtsas som att det är skittung. Hur mycket godis ska du käka idag då Måns? 500 000 miljoner. 500 000. Okej. Nelly, hur mycket godis ska du käka idag? Mer än Måns? Men hur mycket är det då? Om du visar liksom. Så mycket? Nej, vad sjukt! Hur mycket liksom? Nej, vad sjukt! Det kommer Bengt igen! Det är Bengt, det står Bengt idag. Däcket är till och med större än mig typ. Är det toapapper? Vill du ha hjälp? Nej. Nelly. Nu är det är tagning, tagning 367 delat på 430 med mittbenans fågelholk, okej? Okay? Så säg de orden. 365 delat till 4. Mittbena. Mittbena. Just det, fågelholk. Där ja! Där ja, snyggt! Nu kör vi! Där boy. Den är paj. Ser du? Va? Den är paj. Men vad fan har du gjort Måns? Den är paj. Vem gjorde det här? Den var paj. Var det du? Ärligt, ljug inte. Var det du? Nej! Okej, skratta och säg att det var inte du. Det var inte jag. Men du, sluta alls skratta. Le inte och säg det var inte jag. Jag lovar Sebastian Tadros. Jävlar vilken sol! Ja, här sol. Har vi sol. Men alltså. Gud! Fy fan, det här blir skitsnyggt ju. Okej Måns, nu är det viktigt att du lyssnar. Lägg bort den här. Det här är en skitsvår scen, helt ärligt. Jag ljuger inte. Kan du hålla den lite högre? Där ja. Och så tar du en tugga och kollar in och ler jättestort.
En till, en till. Och kan du göra så här lite snabbt? Bara så. En minibuss! Måns! Nu kör vi! Aj, jättebra. Nästa. Ja. Vi kan gå till en affär. Jag kan bjuda dig på maffar. Om du lyssnar när jag rappar. Det är verkligen skitsnyggt. Fan vad jag älskar flares alltså. Ja, det är faktiskt snyggt. Hejdå. Hejdå. Åh, jävla vad nice. Hejdå. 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 Men nu spelar vi in musik här. Hejdå! Måns, kom! Vi behöver hjälp från någon. Tjena mannen! Kan jag få ta en bild på dig? Ja, om du hjälper oss med musikvideon. Ni ska komma in med en ploppig bild. Man ska bara se er arm så här. Vem av er har en bra arm? Jag tar va? Ja. Vilket drag! Ta det lugnt och ta en plopp. Vi kan chilla och vara soft. Du kan stanna nonstop. Fick vi lite förstärkning eller? Ja, det är lite förstärkning. Det är en hel dansgrupp här. Måns, kan du dansa? Nej. Nej, ni får lära Måns att dansa sen då. Har ni gjort någon dans till låten eller någonting? Ja. Har ni det? Härligt, det ska bli skitkul att se. Ja, men den kanske vi kan göra liksom. Den tänker jag, den kan vi göra lite mer. Ja. Bra, snygg dans. Ja, jag vill bara dansa, jag försöker inte komma igen. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, kan du det här? 6, 7. Alltså kolla på dem, de här är grymma ju. En gång. Vad fan kan vi göra? Måns, vi kan ingenting. Så jag fick en liten idé. Vore det lite coolt om alla är försiktiga. Om alla typ gömmer sig bakom såna här grejer och springer. Och när droppen kommer, då springer alla fram och bara framåt. Ja, kul. Fan, ska inte personalen vara med och dansa eller? Nej. Inte? Nej, inte jo, du idag, borde ju vara med. Inte idag. Kan du något move eller? Nej. Någonting, visa. Var det bra? Åh, jävla kung fu. Var det kung fu? Nej. Eller var det där? Det var en del av dansen. Jaha, jag trodde du gjorde en kung fu-grej. Nej, bara. Oj, hej, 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 hej. Och vad gör du då? Jag vill ha en dricka. Vill du ha en dricka? Ja. Alla de här jobbar och dansar, Måns, vad gör du? Jag lär mig dansen. Kan du den? Nej. Hej. Välj en då. Välj en god. Jag tycker du ska ta Pucko. Jag är ju en Pucko också. Ja, det har du helt rätt i. Kom igen nu, Jens. Nu kör vi. Nu kör vi. Vad är musiken då? Ja, just det. Oj, förlåt. Den lilla detaljen också. Högtalaren. Och jädrar vad ni kan snurra och grejer. Oj, oj. Men gud. Och 6 och 8. Oj. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5. Och 7. Men gud, det var ju bra på riktigt. En applåd. Vad heter er sån här grupp liksom? Eller har ni någon så här namn på någonting? Nej, det här är bara random. Ja, men har ni någon skola eller någonting, eller vad heter ni liksom? Danscenter Örebro. Jaha, där har vi den. Ja, exakt. Finns det en länk i beskrivningen eller? Ja, ja, den kommer komma. Den står här. Härligt. Ja, men är ni trötta nu eller? Ja. Men ni orkar inte plocka godis eller? Ja. Ja, men ni är jättetrötta. Nej, det är. Ja, men ni orkar plocka godis. Ja. Okej. Plocka godis! Plocka godis! Plocka godis! Feta påsar. Vad sa du? Inte äta lösgodis. Det är corona. Ja, ja. Bra. Bra tänkt. Vi löser betalningen sen. Mycket godis. Mycket godis. Var det bra eller? Ja. Känns det bra? Var det värt att dansa för det här? Ja. Jävlar, redan? Ja, men lägg godis vi snackar om. Då måste man ha mycket. Ja, det är sant. Vad är det här? Det är en panda unicorn. Ja, den var cool. Kom och köp. Köp, köp. Hallå, vill ni ha något att köpa? Det är öppet här. 5 för 90, eller ja. Gosedjur, gråt, nej. Måns, vad gör du för någonting? Jag jobbar här. Jobbar du? Ni är riktiga kunder, Måns. Får du göra det här verkligen? Ibland. Ibland? Ett tag. Okej. Tjena. Hur mår du, frågar man, Måns?
Jag sa tjena. Jag vill fråga, hur mår du också? Det blir 20 kronor där. Ska du fitta upp? Ja, hej då. Här upp till den. Ja. Detsamma. Detsamma. Nu ska vi göra sista scenen, är ni taggade? Men jag vill jobba. Ja, du jobbar. Jag har ju redan börjat här. Jaha, du jobbar här. Jag kan ju inte ta ledigt. Nähä, så du är inte med i musikvideon mer? Nej. Jag heller. Men Måns, ska du vara med då? Nej, men han kan ju sjunga. Du är nya Måns. Jag kan vara du är nya Måns. Kom nu. Jag har faktiskt sett kontanter då. Jag bara stoppar in det där. Okej, nu har vi varit här i många, många timmar, eller hur? Är ni trötta eller? Nej. Inte? Nej, vad härligt. Vi har en scen kvar faktiskt. Det är nämligen så här att nu, ni ska stå där borta. Jag kommer åka fram sakta mot er. Då ska du ge Nelly rosen. Och så ska ni pussa oss. Nej, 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 nej. Aldrig livet. Nej, jag skojar, ni ska inte rosa. Ni ska inte, jag skojar, jag skojar. Jag kommer vägra. Och så säg tack. Nej! Vi är färdiga med inställningen nu. Bra jobbat hörni. Har det varit roligt? Ja. Osäkert. Ja. Det har varit kul. Är du nöjd med inspelningen? Ja. Härligt. Goliat. Jag är så jävla nöjd. Ja. Ni är jävla trötta. Ja, jag med alltså. Oh, jävlar. Hur länge har vi på? 4 dagar eller? Ja, något sånt. Vi har ju inte filmat varje dag. Vi har hållit på 4 dagar, men vi har filmat typ 2 dagar tror jag. Ja, i vloggen ja. I vloggen ja, exakt. Men ska vi också plocka lite godis kanske eller? Gör det. Gå lös då. Kom och kör. Du får välja vad du vill. Varsågod. Oh, nej. Ska jag orange, grön? Jag har en grön. Ja, vad känner du för? En grön. Grön. Grönt är skönt, bror. Yes. Hej då. Spoon, you want? Here, yes. Hallå, jag har en fråga hörni. Du måste ju berätta, vad var det som hände där borta? Va, Måns? Det här är helt sjukt. Jag var borta och filmade en annan grej, lite klippbilder. Så kom jag tillbaka. Under den tiden har Måns blivit ihop med en av danstjejerna. Är det på riktigt? Ja. Vadå, Måns? Har du brud? Ja, tydligen. Tydligen? Ja. Hur gammal är hon då? Ingen aning. Nej. Vad heter hon då? Ingen aning. Men hur kan ni vara ihop då? Men Måns, hur länge har ni känt varandra? Du och din tjej? Men älskar ni varandra eller? Hur kan ni vara ihop då? Okej, okay, vill ni också äta lika mycket godis som Måns och Nelly gör, så har vi en tävling just nu. Både jag och Måns har en tävling på vår Instagram där ni kan vinna massa godis. Så gå in på vår Instagram. Jag heter det här. Måns heter det här. Där står det. Lite grann så där. Här står mitt. Och här står mitt stort. Stort tack till Hemmakväll. Vilket jävla samarbete. Alltså så jävla coolt. Hemmakväll har varit en dröm att ha ett samarbete med. Alltså det är maxat. Eller hur Måns? Man får ta mycket godis man vill. Ja, exakt. Det är jävla nice. Ja, härligt. Wow. Hejdå bloggen. Jag vill ha 5 000 000 subscribers. Subscribers. Följ, likea. Vi hörs. Grannen godis. Eller vad heter låten? Nej. Godislåten. Ursäkta. Hallå. Ursäkta. Vill du ha kvitto?